Tja och välkomna till en helt ny video. Idag så ska jag faktiskt testa Kong Strong Wild Power. Det är en energidryck som har två olika slags smaker. Den här är sockerfri och den här är inte sockerfri. Den här är socker, inte socker. Och om ni inte vet vem jag är så är jag med på YouTube och håller på med YouTube. Hej. Så prenumerera gärna så att ni inte missar lite content på min kanal. Tyvärr så har jag inget glas jag får dricka direkt ur flaskan. Okej. Okay. Men jag börjar med den antisockerfria. Den som inte har sockerfri. Satisfying. Den luktar som jag brukar kalla för en basic energidryck. Alltså, det är lite svårt att förklara, men ja. Den är gul och nu ska jag säga. Den här är inte så god faktiskt. Den är inte som jättemånga smaker. Den smakar också som en basic energidryck. Och jag tycker inte de är jättegoda. Ibland kan de vara goda. Men den här var inte lyckad alls. Den var faktiskt inte god alls. Så jag tar nästa. Och hoppas på att den smakar bättre än den förra. Skål mina vänner. Jag gitt. Satisfying. Det riker. Den här. Den luktar inte. Den luktar inte så mycket faktiskt. Men jag ska fortfarande testa den sockerfria. Jag skulle faktiskt säga att den här var lite bättre snäppet före. För att den hade lite mer. Jag smakar igen nu. Jag måste få känna mer på alla smaker. Alltså den här är godare. Det är typ massa små saker och så blir det lite bättre. Så jag skulle rekommendera den sockerfria. Och jag vet inte varför, men jag brukar faktiskt gilla den sockerfria mer än den med socker i. Ja. Så till betyg. Den här, som inte är sockerfri, den ger jag en 4 av 10. Och den med inget socker i, den sockerfria, ger jag en 4,5. Så, 4 och 4,5. Vi ska få se vad jag ska göra. Vi ska få se. Ja, den. Ja, den. Och sen, när man har de här två, så sätter man ihop dem så här. Klämmer åt här. Och då har man sin egna lilla fidget spinner. Så kan man spinna på det här. Funkar jättebra. Och det är billigare variant på fidget spinner. Det kan ni ta med er när ni har 2 stycken flaskor. Och när ni har druckit upp den kanske ni behöver inte den här lilla metallgrejen. Då kan man bygga en fidget spinner. Den snurrar i jättebra. Alla de här har jag faktiskt byggt av mina små sådana här metallbitar. Men det här var allt för dagens video. Glöm inte prenumerera, tumme upp och ha det bättre än
kan jag göra filmspel typ. Så ses när vi ses. Bye!